Den som brukar röra sig mot Tammerfors har kanske sett de splitternya jordstängslena som man har byggt i Urjala-trakten. Kilometer efter kilometer nytt stängsel för att försöka hålla djuren från landsvägen. Och på motorvägen in till Åbo så hade det senaste året dykt upp varningsskyltar för vitsmanshjortar. Och på sina håll i den åboländska skärgården till exempel så bygger folk små burar för minsta lilla blommande perenn som de skulle vilja bevara och njuta av. För utan den här buren så blir plantan uppäten i ett nafs. Syrenbuskarna står på sina håll som bara skelett utan ett enda blad på sina grenar. Vi ska här i Slaget efter 12 idag tala om det ökande trycket från allmänhetens sida och från samhällets sida för att göra någonting åt den växande och på sina håll skenande vitsvanshjortstammen. Och jag heter Maria Nylund och med mig per telefon så ska jag ha Kasper Lindros från Västlax jaktlag i Kimito. Är du där? Välkommen. Här är jag, ja. Välkommen ska du vara. Ja, hej, hej. Hej. Tack. Så har vi också Andreas Johansson från ön Heisala i Pargas. Du är både lantbrukare och jägare. Välkommen. Tack, tack. Och så har vi också specialplanerare Mikael Wikström från Finlands viltcentral med oss från studion i Ekenäs. Välkommen. Tack så mycket. Om vi börjar med dig, Andreas Johansson från Heisala. Jag undrar, hur ser det ut i Pargas-trakten och det här som jag nämnde med trycket från allmänheten? Alltså, hur stort är trycket i dina trakter på att någonting borde göras för att få bukt med den här utvecklingen, att vitsvanshjortarna bara blir fler och fler? No, i Väståboland, i synnerhet längs med Kärgårdsvägen, så finns det ju nog många som är oroliga ur både trafiksäkerhetssynpunkt för jordkrockarna och sen förstås också på vissa öar så är det mer hjortar än på andra öar och där är nog många problem med just sina hemträdgårdar och på vissa ställen längre ut i Hotskär vet jag att det är problematiskt med nypotatisodlingen och de här täckmaterialet på våren att de roddar till det. Så att nu finns det ju ett klart tryck från den stora allmänheten att distehera jotain. Ja, just det. Hör de av sig till dig då eller till jaktlaget liksom, alltså folk? No, vårt jaktlag, vi är ju så duktiga när det gäller hjortarna så att just i vårt jaktlag är inte vitsvanshjorten ett stort problem förutom för mig själv kanske då är de lite misstänker jag förstört några balar för ett antal år sedan men att vi har betydligt flera rådjur vi har, de kanske inte nu är så stort problem men att nu är det ju det här är ju en fråga som diskuteras också inom jordbrukskretsar där det är men att som det är ett samtalsämne, det är det helt klart. Mm. No, vad säger du då Kasper Lindros i Västlax i Kimito? Märker du av ett ökande tryck från allmänhetens sida? Ja, skulle jag säga det här på öet kanske lokalt så där vissa som i Pargas också att det är vissa områden som drabbas hårdare och har ett högre jordtryck ute på Rosala och där så hör man lite såna röster att det kanske finns lite för mycket gjort men. Mm. Men annars så där överlag så tycker jag att jägarna har skjutit ganska mycket gjort här senaste åren. Så den har nog hållit ganska stabil den där stammen skulle jag säga. Just det, du råkar inte ut för någonting själv liksom att folk skulle ta kontakt eller så här. Nej, inte har jag. Vi är nog lite så avsides här på Kimitoön också i vår del av ön så är det. Kanske inte ett sånt problem att människan skulle vara i kontakt med mig. Just det. Jag talar här inför den här diskussionen med en annan jägare som berättar att hen då knappt kan gå in i affären utan att någon knackar på axeln och så att säga skäller ut jaktlaget för att vitsvanshjorten bara växer och växer. Är det någonting som ni känner igen er i? Kanske Andreas då främst om det är ett större problem i Pargas? Nu är det ju på social media om man nu lite också beblandar sig i social media-diskussioner så nu finns det ju många som är mycket, mycket upprörda och besvikna över de skadorna som hjortarna ställer till med så att nu är det ju en pågående diskussion helt klart. Mm. Och det är ju otroligt tama på sina håll också. Jag har en bekant som berättar om hur hon skulle hade den gjort på sin gård precis som varje kväll och så skulle hon gå ut och chasa bort den och hjorten och hon tittade på varann medan hjorten då fortsatte att tugga och hon försökte då hojta och klappa i händerna och hjorten bara tugga
sen la den sig då bekvämt ner i gräset och tittade på henne och fortsatte att tugga. Så sa det där, hon fick ge upp och gå in tillbaka, att de är inte särskilt skygga heller numera. Det här är ju någonting som många berättar om, att de har ständiga besök i sina trädgårdar. Vad säger du, Mikael Wikström från Viltcentralen? Hur kan man kalla den här utvecklingen för skenande? Hur skenande är den här vitsvanshjortstammen riktigt? Det är en mycket bra fråga som kanske ingen hittills haft ett riktigt bra svar på. Om vi tittar på siffror över stammen, så är det egentligen först från och med år 2007 som vi har börjat få siffror på hur många vitsvansen har varit i olika områdena. Det beror egentligen på att det är först då man har börjat satsa på att utveckla en modell hos Naturresursinstitutet, alltså LUKE, för att räkna ut hur många de här djuren är på basen av den data som de har tillgång till. De har då kommit varje år med en ny rapport över stammens storlek och utbredning, och enligt de siffrorna som LUKE har kunnat servera så har ju stammen vuxit faktiskt en hel del. Det kan man ju konstatera att det data som LUKE har haft tillgång till så har ju kanske inte varit helt heltäckande, och det allra bästa, för det ser man nog att det är en osäkerhetsmarginal i det här som det här man inte riktigt ens vet hur stor den är. Men jag skulle nu vilja gå tillbaka till det här som du nämnde här med att man får bli utskälld i bybutiker och på sociala medier och det som här redan framkom, så jag skulle gärna vilja säga att den som skäller på jägarkåren i de här frågorna så skäller nog på fullständigt fel träd, för det kan vi säga när vi tittar på siffror, att jägarkåren har nog gjort just precis det som har förväntats av jägarkåren och också mycket mera därtill, kan man se. Det är ju inte så att den här avskjutningen som nu utförs av olika jaktlag i olika områden i Finland är på något som helst sätt slumpmässig, utan den baserar ju sig på kalkyler av olika slag, beskattningsplaner, och det här bygger ju på de siffror som LUKE då har kunnat leverera. Vi kan fasta senaste jaktsäsong som ett exempel då, om vi tittar på det här mest vitsvanstäta området i Finland, det är fem viltcentralsområden, alltså egentliga Finland och Nyland och Satakunta och södra norra Tavastland där det finns särskilt mycket vitsvanshjort. Så tittar vi på det här området, de siffror som LUKE meddelar att det borde skjutas, alltså antalet djur som borde fällas för att stammen inte ska fortsätta öka. Så det var ungefär 46 000 senaste jaktsäsong som borde fällas, och jägarna i det här området fällde 66 000, alltså i genomsnitt över 40%, nästan 50% mer än det som hade rekommenderats. Så här vill jag bara med det här påpeka att det här är definitivt inte jägarkårens fel att stammen har vuxit och att den ställvis nu är, som det upplevs, övertät. Ja, jag förstår att en del av problemet är just det här som du var inne på, att man väldigt sent ens har börjat intressera sig från myndigheternas sida för den här vitsvanshjortstammen. Att man har helt enkelt inte ens haft koll på hur många de är och i vilken takt de får ungar, alltså hur kraftigt de liksom producerar nya djur. Att det är liksom, att det är det här som är på något vis roten till det onda, så att säga. No, det kan man kanske säga, ja. Det är ju så att för älgens del så har vi redan i 50 år haft välfungerande system för att samla in data över stammens produktivitet och könsfördelning och annat som är väsentligt för att kunna räkna ut hur stor stammen är och hur mycket den kan förväntas föröka sig i olika delar av landet år för år. För det här är ju inte siffror som på något vis är statiska. Det är mycket som inverkar på hur mycket en älgstam eller vitsvansstam ökar under ett år. Exempelvis det kan vara väderförhållanden och annat som påverkar rovdjursförekomst och annat, vet vi att det är sådana saker som påverkar. Och därför behöver man uppgifter, lokala data, för att kunna göra det här. Och det har man inte haft tillgång till för vitsvanshjortens del. För älg däremot så har man gjort det här, som sagt, i ungefär 50 år. Och det är kanske det som man kan ställa sig frågan varför man inte har vaknat för det här tidigare, för det har varit helt mycket välbekant att vitsvanshjorten har varit ett viktigt vilt i Finland under många, många tiotals år. Och det här, man har också kunnat säga att stammen har ökat, men det här problemet kanske är att man inte har sett till att det har funnits resurser för forskning kring vitsvanshjort i Finland. Och det skulle jag vilja säga att det är där skon egentligen klämmer. Nu har man faktiskt sedan i fjol har man den första forskaren i Finland på Naturresursinstitutet som kan fokusera på vitsvanshjort och vitsvansforskning, så att
det har gått i rätt riktning, men det här kanske borde ha gjort lite tidigare. Ja, jag förstår att om man har missat liksom i stammens storlek med, vad sa du, upp till 30%, alltså att den har varit betydligt större och så har den hunnit växa till sig liksom mycket kraftigare innan man liksom förstår vad som är på gång. Det blir en ränta på ränta-effekt. Så att det där, att nu har man fått en betydligt större stam än vad man liksom trodde att man skulle ha i det här skedet, om jag har förstått det här rätt. Visst var det ungefär så här, Mikael, som du förklarade åt mig? Stammen är större än vad man har kunnat ana, jo. Det ser vi. Om vi jämför de här siffrorna från Loke här nu från år till år, så ser man att det är en kraftig ökning och kanske en lite överraskande ökning också. Inte det nu allt. Jag menar, jo, du har rätt, Mikael, att det är klart att det Lukes siffror inte har stämt, men nu har vi ju som vi jägare och vi som jagar hjortdjur i allmänhet och vitsvansdjur i synnerhet, så inte har vi nu direkt varit blinda när vi har gått i skog och mark och kunnat konstatera de här senaste 15 åren att de på vissa områden har ökat ganska kraftigt, den här stammen, så att nu har vi liksom, nu kanske vi behöver vara en aning självkritiska vi jägare också till den delen, att inte kan vi nu bara sitta och se på vad Lukes siffror ska säga, att om det finns mycket gjort i mina marker, så finns det mycket gjort i mina marker oberoende vad den officiella statistiken ställer att säga, så nu har vi lite orsak till vara självkritiska. Och nu är det ju förstås så med jaktlag, jägare och jaktlag som är vägar och väglag på landsbygden, att de är ju ofta orsak till lite gråt och tandagnisslan och avundsjuka, och kanske det nu skulle behöva tänka lite mer ödmjukt och vidsynt och försöka få mera samarbete till stånd istället för att ena deras liksom säga att vi har gjort allt vad vi kan och vi kan inte göra något mer. Jag tycker att det riktigt är sant. Nu skulle vi ha kunnat vara lite aktivare på skjutande och få lite mera till stånd och vara lite mera samarbetsvilliga inom jägarkåren och försöka inse att om samhället säger att nu räcker det, har vi ju släppt det för långt. Ja, jag funderar just det här är liksom på något vis budens kärna lite här, att har ni som jägare någon form av samhällsansvar, tycker ni, ett hurdant i så fall? Vad säger du, Kasper Lindroth, känner du att du har något ansvar som går utöver det här, ditt eget jagande? Ja, inte kan jag säga att jag känner av det samhällsansvaret för min del, jag har ju ett ansvar mot markägarna och den där det jaktområde jag förvaltar, att se till att jordstammen hålls på en sån nivå som markägarna accepterar. Att inte ska jag säga att jag sen utöver det känner något större ansvar här hos oss. Vad säger du, Andreas Johansson, om den saken? Då kanske det framgick av vad jag just sa. Nu brister det här tydligen i tekniken. Vi går vidare och hoppas att Andreas linje... Vi är ju en del av samhället precis som alla andra. Hör du, det brast lite här, Andreas. Så nu hör jag dig bra, ja. Det brast lite här först. Tar du kort det här, ditt svar ännu? Ja, vi hör dig. Ja, jag vet. Jag fick ett samtal tyvärr. Ja, jag sa att jo, jag tycker att vi har ett samhällsansvar. Det är helt klart. Vi är en del av samhället precis som alla andra. Att jag kan inte administrera hjortarna alena på den marken jag arrenderar, utan de springer, de ser inte att om jag sparar en hjort på min mark så springer den över på grannens mark, så blir den automatiskt hans ansvar, utan nu har vi har ett större ansvar, och därför ser man ju på hjortlicensen och hjortavskjutning ur ett större områdesperspektiv än den enskilda jaktlaget, så lite mera skulle man ju kunna kanske ta ett ansvar i det hela. Det är klart att allt ligger ju inte heller på bara jägarna, alltså där tycker jag att markägarna har att också se till att om man är missnöjd med ett jaktlags agerande på sina marker, så tycker jag att det sämsta är att man tar bort marken från det jaktlaget, utan då tycker jag man ska diskutera att det verkar till vara också som många andra delar i samhället, så verkar det här att kommunicera vara jättesvårt i dagens läge. Jag har aldrig haft så mycket kanaler att kommunicera, men att faktiskt göra det så att man får
få fram sina åsikter och synpunkter verkar vara jättesvårt. Att om en markägare är missnöjd måste man ju förstås också markägaren kunna framföra ditt jaktlag och komma till någon form av resultat. Och inte det första som man gör är att man hotar med att jag tar bort markerna från jaktlaget. Mm. Då har ju alla ett ansvar i den här frågan. Nu tycker du, Andreas Johansson här från Heisala, att ni skulle ha kunnat göra mera redan tidigare. Men samtidigt vet jag att på små orter så kan det bli så att jaktlaget jagar precis varje helg under hela vinterhalvåret och ibland också kanske kvällar och det där. Och de blir ganska trötta sen till slut. Alltså att de kan säga att de gör liksom vad de kan och nu tar liksom orken slut. Och det där... Jag undrar, i en artikel för Hufvudstadsbladet så uppmanar en kollega till dig, Mikael Wikström, på Viltcentralen, alltså jaktlagen, att ta in gästjägare till sina jaktlag. Att det här skulle vara en lösning då på det att jaktlagets egna krafter börjar sina. Och jag vet att det här har ni sysslat med i ditt jaktlag, Andreas Johansson, redan i många år. Varför har ni tagit in utomstående jägare? No, det är nog summan av kardemumman, det är bara det tillfälle har uppkommit och det är nog i riktigt liten skala att vårt jaktlag är nog på alla sätt ett riktigt traditionellt, att om det inte är grannen så är det kusin min som är i jaktlaget och alla är släkt med alla. Men att jo, vi har förstås, nu har vi tagit också sådana som inte släkt eller grannar med och vi har det, som bakgrunden är i älgjakt och älgjakt från 70-80-talet och det har sen byggt på. Nu för tiden är älgjakten nästan ett nödvändigt punkt, att vi måste väl skjuta någon älg också. Men att vi har gjort det så att det finns intresserade som får komma med i jaktlaget. Vi har ökat på jägarnas antal i vårt jaktlag och sen har vi haft hemskt enkla sådana här att man kan komma på kytis, som man säger på ren finlandssvenska, som man kommer och vaktar på hjort eller rådjur. Och sen har vi någon gång ordnat lite större jakter för det här, en större gäng. Och det är ingen stor sak, men det är nog en sätt att hålla både intresse för jakten uppe och få lite större avskjutning. Jo, nu i Västlags jaktlag, Kasper Lindros, så har ni tagit det här nu till en ännu mer avancerad nivå. Berätta, vad är planen nu för i höst? Nu skulle jag säga att den är så mycket mer avancerad, att vi har vårt kärngäng som vi nu har jagat med i några år och så har vi då beslutat, eller så har jag liksom försökt se till möjligheter att få ihop ett lite större jaktlag, att vi ska få en lite effektivare avskjutning och intressantare jakter. Och så beslutade jag mig att söka liksom nytt blod och nya deltagare in i det här jaktlaget som skulle kunna hjälpa oss med det och på samma sätt liksom samtidigt då se den här stammen som en resurs som det finns en efterfrågan på och jakt, liksom jaktupplevelsen. Jo. Och hitta de personer som liksom är villiga att komma och delta i den liksom resursen och betala för sig, liksom dela på kostnaderna. Hur mycket betalar man för att få vara med? Det är dryga 1 000 euro per säsong så är man med och jagar. Och vem är det som då kommer med och jagar med er? Det är så här, för det mesta så det gängen som du är med så är så här som jobbar har fullt upp under veckor och veckoslut annars och vill tidigt vad är det, redan under våren komma överens om några helger där vi jagar. Och det har vi gjort då, redan alltid liksom fast spikat att vilka dagar vi är ute och så får de att passa i sina kalendrar. Så jagar vi en lite. Men varifrån är de här personerna? Det är från södra Finland. Helsingfors och ja, Åbo, från Sibbo till Pargas. Från Sibbo till Pargas. Och är beredd att betala då 1350 euro, förstår jag. Ja, ungefär. Ja. Och det är, vad heter det? Det är ett lätt sätt att komma med. Det är inte alltid så enkelt att komma med i ett jaktlag. Att det finns... Har jag den uppfattningen att inte det är fritt fram till gå med i det jaktlag som finns där i omgivningen. Och då kan något sånt här alternativt vara bekvämt. Och samtidigt så är det ju en enkel, liksom, man behöver inte delta i något talko eller något sånt. Att det är bara att komma med och jaga då under de där helgerna. Och kanske skjuta på skjutbanan några gånger. Att annat än så binder du dig inte till. Att...
Men får jag fråga, får inte ni som jägare eller det här liksom ursprungliga jaktlaget att en massa besvär med det här nu, att ni ska organisera det här, hur utomstående ska komma och så ska ni ta hand om dem och liksom undervisa om hur terrängen ser ut och så är det kanske i viss mån riskfyllt också, man vet kanske inte riktigt vem de här människorna är och vad de har för bakgrund och så här, så att, vad tänker du om det? Ja, det är viktigt liksom ta säkerheten först och kolla att man sköter den där jakten på sånt sätt så att den går säkert till och de jägarna som söker sig till sån här så verkar vara väldigt erfarna liksom, inom jakt. Det är kanske det att de vill ha en regelbunden möjlighet till att få vara med på jordjursjakter. Att på det här sättet så får de den där regelbundenheten. Och sen så mitt mål är också att den här gruppen ska kunna liksom, vara med i flera år. Att man ska kunna bjuda på den här gemenskapen i jaktlaget. Samtidigt som man bjuder på den här liksom, möjligheten att komma med så här liksom, utan något desto större besvär. Mm. Jag tänkte fråga om det här med gemenskap. Alltså, kan det förstöra jaktlagets gemenskap om man tar in folk från stan, så att säga, eller liksom då helt utomstående som man inte känner? Ja, man måste se att man hittar de rätta personerna och vad är det med som kommer med. Och då fila på jaktlaget till sån grad att det att alla kommer överens. Ja, Mikael Wikström. Ja, det finns många olika alternativ att sköta det här. Jo, det här är ju bra exempel på hur det kan fungera. Vi har ju under till exempel det här året försökt lite kartlägga hur vanligt det är med att jaktföreningar tar med gäster och också betalande sådana och försöka komma med olika modeller för hur man kan gå tillväga då, om det är så att ett jaktlag eller en jaktförening tycker att det blir betungande på något vis att få alla de här djuren skjutna. Och det här just med att ta med gäster så är ett bra sätt. Och ofta är det uppenbarligen så att som det fungerar, just som vi fick höra ett exempel på här, eller två exempel, att antingen så är det gäster som kommer från grannbyn eller som är på olika sätt är bekanta med deltagarna i jaktföreningen från tidigare. Eller sen finns det också en del av föreningarna som just gör så att de har en mer öppen marknadsföring kanske och ta med jägare från större städer som kanske inte är bekanta för gänget från tidigare och kanske också har en högre avgift för deltagande. Det är nu sådana exempel som man kan då ta till, men om man tänker på själva jaktlaget eller föreningen som sådan och kultur och traditioner som har varit, om vi tittar på hela södra Finland, så har det nog visat sig har varit ganska vanligt att man har gjort på det viset att när jaktsäsongen börjar så har man startat med älgjakt. Och den har pågått tills alla älgar har varit skjutna och sen har man börjat ta sig an de här vitsvanshjortarna. Och det är ju förstås ett sätt att göra det, men där ser vi också en tydlig förändring som håller på att ske i allt flera jaktlag och föreningar. Att istället för att tala om enskild älgjakt och vitsvansjakt så börjar man tala om klövviltjakt och anpassa sen då jaktmetoder och verksamheten till det att man kan jaga både älg, vitsvans och rådjur under samma jaktlag och från samma pass. Och så använder man sådana hundar sen då som fungerar på alla de här tre. Till exempel stötande hundar har blivit allt vanligare, märker man. Så att det finns förstås många olika sätt att göra jakten effektivare och det här är nu några exempel på det. Mm. Jag har förstått också att på en del håll så kan det vara markägaren som ställer sig på tvären av liksom princip. Alltså att man upplever att ingen ska få inkomster då från mina marker, liksom, att jaktlaget eller någon jägare ska inte få några inkomster här nu för att de springer i mina skogar. Har ni någon erfarenhet av det här? Vad säger du, Andreas Johansson, om samarbete med markägaren? No, just som jag sa så är jag ju både markägare och jägare och min referensram så är ganska många. Både markägare och jägare och kanske alla, ibland har man lite svårt att använda båda de där hjärnhalvorna på samma gång. Alltså att man kan tänka som en markägande jägare eller jagande markägare och det verkar ibland vara lite svårt. Men det där, nu finns det ju tendens kanske till det att man är njugt inställd till det att det springer så att säga obekanta betalande gäster. Men det måste ju också igen att kommunicerar man måste spela med öppna kort och förklara och kanske berätta vart den här inkomsten går. I vårt eget fall så har vi nog använt det till jaktlagets egna
verksamheter och det tillfaller inte någon enskild jägare som så. Och det där, jag tror nog att jag är i alla fall så naiv att jag tror att bara man skulle kunna kommunicera och diskutera, så tror jag nog man klarar faktiskt alltid lösa de flesta av de här knutarna. Mm. Hur är det i Västlax? Där med de gäster som jag har förstått att ni ska ta in nu då, så kommer ni upp till 10 000 euro i inkomster. Hur fördelas sen den här inkomsten för, det här, för de här gästjägarna? Nu, ja, den fördelas enligt överenskommelse mellan markägare och vad heter det, sen går resten åt till, liksom, till förvaltning och skötsel av de här, vad heter det, områdena och viltutfodring och så. Och där är det viktigt, liksom, den här som Andreas sa, alltså den här kommunikationen, öppenheten mot markägarna så, och mellan markägarna, så är den där nyckeln till att få ett sånt här att lyckas, att en aktiv kommunikation och titta vad alla vill. Sen då en rättvis fördelning av det som man får in. Om ingen kan utveckla något på ett område, så inte har markägare liksom någon möjlighet till någon förtjänst. Om man ger tillåtelse så har man själv också möjlighet som markägare till få in något mer än förut. Mm. Så tycker jag att det är lite så här win-win. Win-win situation. Jag har också förstått att så att säga det här själva jakttillfället, så är som kronan på verket, att det är en massa jobb som jägarna gör utöver själva jagande på helgerna. Att det är ju, man ska ta hand om byte sen också, det är tungt och det ska slaktas och före det ska man ju öva på skjutbana och så här. Men jag funderar att hur är det med sen sådana gäster? Kan man utnyttja dem också till att göra det här tunga arbetet? Släpa på byte och hjälpa till med slakten och så här. Hur har ni tänkt kring det här i Västlax? Ja, nu kommer vi alltid liksom under jaktdagarna, alla de aktiviteter som görs där runt det, så är alla delaktiga på samma villkor. Vi jagar som slaktar vi och sköter den biten. Men sen kanske utanför jaktdagarna så är det mera jag som sköter om det där restiga. Mm, just det. Då är det ju lite så, om man har liksom en sån här specifik säljjakt, så ju dyrare gäster du har, så desto mindre gör de nog för slaktande. Att ju dyrare gäster du tar, så desto mer är de nog bara gäster och jaktlaget sköter om slaktande. Men att det som Kaspers modell är ju en helt, tycker jag, en ny modell för det hela och lite annorlunda och det låter intressant. Men just det här att slakta och ta hand om, det är ju en hel del byte och vilt kött som så finns det ju en efterfrågan på. Där kanske det skulle vara de också, och de här, vad ska vi säga, paragrafer och lagar och restriktioner för hur det här köttet ska behandlas, så är ju inga alla gånger helt entydigt och enkelt. Att på något vis kanske lite, jag har för mig att de har ju, Mikael kanske vet bättre, de har ju, och Kasper också, de har ju förenklats en aning, de här reglerna kring att ta hand om vilt kött, men alla gånger är de inte helt entydiga. Entydiga de reglerna, det kunde ju vara också en källa för inkomster för både jaktlag och markägare om man fördelar det jämnare, att få det här viltköttet ut på marknaden, eftersom det ju helt klart finns en efterfråga. Men där är ju någonting sen å andra sidan, tycker jag, som samhället skulle kunna komma emot och vara lite mindre restriktiv när det gäller hur man tar hand om och säljer viltkött. Att det kanske skulle kunna vara samhällets sätt att komma emot. Ja, Mikael Wikström, är det här i det här slaktkedjan man borde sätta in någon slags stödresurser eller något annat? Alltså hjälpa jaktlagen på den här slaktsidan, att det skulle lätta på bördan på, så att säga, för att orka med allt sammans. Ja, det är ju väldigt viktigt att man har lämpliga lokaler för den här kötthanteringen, så att det är rent och snyggt kött som kan användas dels av egna medlemmar, men sen också vid eventuell försäljning. Och det används ju också mycket kött som jaktarrende betalande, så att alla gynnas ju av att man har en bra kötthantering. Och för den här verksamheten så finns det nog goda möjligheter idag att få en hel del bidrag. Det är många som förstås finansierar det här genom att sälja ett antal kroppar eller också jakt och på olika sätt kunna få möjligheter att få bra slaktkjul och kylrum och det som många gånger behövs. Men här finns det nog bra möjligheter också till bidrag att ansöka.
Och det här är regelverket kring det här, så har som sagt luckrats upp en hel del, och det är inte så märkvärdigt idag att få det här att fungera. Förstås är det en hel del paragrafer som man ska följa i vilket fall som helst. Och det här är ju för sig någonting som vi också varit mycket väl medvetna om på Viltcentralen och gått ut med den informationen och försökt i olika projekt underlätta det här arbetet, så att den som är intresserad kan gå in på Viltcentralens webbplats till exempel och leta reda på en sån här guide om försäljning av kött och det som då krävs för att möjliggöra det. Mm, det är inte så märkvärdigt egentligen. För efterfrågan skulle garanterat finnas för det här. Det finns en jättestor efterfrågan. Det ser man ju att det är en mycket stor del av människorna i det här landet som skulle gärna byta ut en del av grisnöt och fjäderfäkött mot uttryckligen viltkött, i och med att man blir mer och mer medveten om vad man äter och vad som är fiffigt. Om vi ännu innan vi slutar gå tillbaka där vi börjar och det här med allmänhetens och samhällets roll här, att hur mycket tyngd ska man ge åt folks åsikter? För lokalt kan det ju då uppenbarligen bli ett verkligt problem, både på grund av uppätna odlingar, och många är också oroliga för vad den här ökade vitsvanshjortstammen innebär för mängden fästingar. Sen finns det ju också många som tycker att djuren är väldigt vackra att se på och att det skulle rymmas mycket fler av dem. Så vad tänker ni om det här? Alltså, vems åsikter ska beaktas? Vem avgör när stammen är lämplig eller för stor? Vad tycker du, Andreas Johansson? No, det är väl, ja, man måste väl försöka få det att se ut som om man skulle ge lika mycket tyngd åt allas åsikter, oberoende hur man gör. Och det är ju kanske inte alltid den enklaste frågan, men det, jag tycker man måste helt enkelt lyssna och diskutera och förklara. Och det är inte alltid så enkelt, jag vet det. Det är enkelt i sig i radion att man måste kommunicera bättre, men det är bara så. Och det där också förklara för missnöjda markägare att alternativet är inte att ta bort jakten, utan man måste från jägarkåren då försöka beakta och kanske börja gjort jakten tidigare på hösten och inte vänta tills älgjakten är slut. Och sådana här olika åtgärder, kanske öppna upp på vissa områden att ta in helt utomstående som kommer på kytis och betalar en liten slant för det. Det finns nog att göra. Vad tycker du, Kasper Lindros, vems åsikter ska beaktas när man funderar på om stammen är lämplig eller för stor? Ja, nu är det. För måste man lite kanske lyssna på alla åsikter, men vi måste ju lite filtrera de där mest radikala åsikterna och köra någon sorts medelväg, så är man ganska rätt, skulle jag säga. Men är det relevant i era öron om folk är ledsna för att deras buskar blir uppätna eller trädgårdslandet blir uppätet? Vad tycker du, Kasper Lindros? Ja, det beror lite på hur nära mig det är. Liksom, om inte det här i mina knutar så är det inte så relevant. Men om det nu börjar vara ett större problem här runt mig så, och alla är arga på mig, så för att deras buskar är uppätna, så kanske jag lyssnar lite och kanske då riktar jakten lite på de områdena där det är ett problem. Vad tycker du då, Mikael Wikström? Vem har liksom rätt att ha en åsikt och vem ska man lyssna på? Det finns ju ett system uppbyggt uttryckligen för det här, för att alla ska kunna komma till tals. Och det är ju så att de som ställer de här målsättningarna, så det är ju de här regionala viltråden som det finns i exempelvis egentliga Finland och Nyland och de övriga områdena, så finns det ett råd som fattar beslut om hur många ungefär vitsvansarna ska vara. Och innan det här beslutet fattas så hör man de som vill komma med sina synpunkter kring det, så att man försöker hitta en kompromiss. Det som har gjort det här lite svårt är just det att man inte har vetat hur många vitsvansarna har varit och hur många man borde sedan skjuta för att komma till de här målsättningarna. Så att hur man nu vrider och vänder på det här, så det är ganska relevant att vi har tillräckligt tillförlitliga siffror på stammens storlek och produktivitet. Och då kan vi börja sätta upp sådana målsättningar som också i praktiken fungerar och som förhoppningsvis ska kunna vara någon form av kompromiss. Men fortsättningsvis så är ju jakten en frivillig hobby. Alltså, ni som Viltcentral har ju inte heller möjlighet att bestämma över jaktlagarna till exempel, eller hur? Nej, definitivt inte. Alltså det var och en licensansökare så bestämmer ju hur många licenser som ansöks och hur många av licenserna som sedan används. Så att det som vi från Viltcentralen kan göra är att komma med eventuella rekommendationer och råd, men sen är det upp till var och en som ansöker licenser att avgöra hur man utnyttjar dem. Och helt kort, Andreas, varsågod. Får jag inflika? Där tycker jag att ni på Viltcentralen, Mikael, skulle kunna vara lite mer aktiva. Ni,
ursäkta om jag nu riktigt lite raljerar, men ni kanske lite gömmer er bakom den här, just den här rollen som du just räknar upp, medan vi ägarkåren är den som får ta så att säga skiten från samhället. Att kanske ni kunde på viltcentralen bli lite mer aktiva gentemot alla de här intressegrupperna som finns i samhället, kommuner och allmänhet eller allmänhet. Att det är ju klart att det vi är som jagar, men att ni har ju på viltcentralen en ganska viktig roll. Kanske ni skulle kunna vara lite mer aktiva. Ja, det kan jag kommentera, att vi bedriver ju inte politik på viltcentralen, det kan vi inte göra. Och det är inte politik det frågan om. Därför finns det här regionala viltråden som fattar det, så att säga, viltpolitiska besluten. Och just i samband med det så är man nog väldigt mån om att alla som vill delta och komma med sina synpunkter så ger man också möjlighet att göra det. Det är klart att vi sen då kan på olika nivåer berätta att det här är nu möjligheter att nå målsättningen, ska man göra si och så, men vi kan inte gå ta en annan roll än vad vi är tillförordnade egentligen med det system som nu finns för det här. Så att det är klart att sen i slutändan så är det upp till var och en enskild jaktdeltagare att avgöra att kröka pekfinger eller låta bli att kröka pekfinger i olika situationer. Men för att det ska kunna fungera så är det jätteviktigt, som jag har sagt redan flera gånger, att vi har ett system som möjliggör det här, som gör att de parter som vill komma med synpunkter, kan komma med synpunkter, och att vi vet hur många djuren är och hur de förökar sig, så att vi har en fungerande förvaltning, en planmässig förvaltning. För vi kan ju nog se exempelvis på rådjuren hur det är med det som inte, där det inte är möjligt att göra en lika planmässig förvaltning, i och med att vi inte har helt enkelt jaktlicenser, och vi har inte heller inventeringsmetoder och annat som möjliggör det. Det har vi ju inte haft för vitsvans heller, men nu håller man på att bygga upp det. Till exempel nytt för i år att man samlar in de här synobservationerna under vitsvansjakt, och det kommer att möjliggöra mycket bättre data för Naturresursinstitutet att räkna ut vitsvansstammens storlek och också produktivitet och andra saker som är mycket viktiga för att kunna förvalta det här. Helt kort, Andreas, var du nöjd med det här svaret? jag menar ju inte att ni ska gå in och politisera frågan, utan gå in och hjälpa oss att kommunicera frågan. Det är två skilda saker, men det är väl så här som det är bara. Här ska vi dra streck för den här diskussionen den här gången, för klockan är mycket. Vi har talat jakt på vitsvanshjortar här med Mikael Wikström från Finlands viltcentral, med oss från Ekenäs. Så har vi Kasper Lindros från Västlax i Chimito och Andreas Johansson från Heisala i Pargas. Tusen tack för att ni var med. Jag heter Maria Nylund, och en ny diskussion i Slaget efter 12 hör du igen imorgon.